Politik i bokhyllan om den här. Så blev vi alla rasister av två ledarskribenter, en på Svenska Dagbladet och en på Göteborgsposten, Ivar Arpi och Adam Sveiman. Ja, Ivar, du är den av författarna som är här, men är det här överhuvudtaget möjligt? Här sitter vi, två vita män, och talar om rasism. Går det? Man kan väl säga att vi saknar all legitimitet för att tala om rasism, åtminstone enligt den nya tidens antirasister. Vilket vi var en orsak till att vi började skriva den här boken, att vi såg en förändring inom antirasismen. De har å ena sidan haft tidigare varit väldigt viktigt att man ska vara färgblind, man ska behandla alla lika, man ska inte diskriminera någon på grund av hudfärg och liknande. Det har varit liksom en slags konsensus att det är så, det är det antirasism är. Till att successivt bli snarare att du ska fokusera på människors hudfärg. Du ska fokusera på deras bakgrund, deras etnicitet eller deras ras. Och om man inte gör det så är man rasist. Det vill säga det som en omvänd version av det som tidigare varit antirasism i Sverige. Och det här gäller väl hela västvärlden egentligen. Men vad har du och din medförfattare Adam Sveiman då för egen erfarenhet av rasism? Alltså vad gäller... Vad man har sett för rasism så har vi ju sett vänner som har behandlats rasistiskt. Adam har ju själv behandlats rasistiskt på olika sätt. Men sen har det också varit det han har märkt av som han tar upp i boken. Eller om vi strök det partiet. Men en sak som han tog upp i sin förra bok i alla fall är ju när han har varit med om att andra som har utländsk bakgrund har tycker att han sviker sitt objektiva intresse som då invandrare eller barn till invandrare till Sverige när han kritiserar just den här typen av antirasism där du ska fokusera på människors hudfärg och anse att den ger en särskild legitimitet, anse att man ska bli inkvoterad på olika sätt på grund av det här. Så där har man ju, han ju mött någon slags, vad ska man säga, rasism från människor som skulle kalla sig antirasister. Men hur är det alltså? Måste man ha egen erfarenhet av ett ämne, till exempel rasism, för att kunna skriva om det? Det är ju en tvistefråga får man säga. Vad tycker du? Nej, absolut inte. Varför inte? Jag tycker snarare att det handlar om du har till exempel, när det gäller strukturell rasism och rasism i Sverige, så kan vi ju se att utrikesfödda halkat efter på vad gäller sysselsättning, vad gäller massa olika sätt man kan mäta på ohälsa och liknande. Man pratar om sysselsättningsgapet på arbetsmarknaden till exempel. Då är ju så här, rasism och strukturell rasism är en hypotes om varför det här den här olikheten finns. Men det är inte den enda förklaringsmodellen som du kan använda. Och det spelar ju ingen roll om man är vit, svart eller vad man nu är, kvinna, man, homosexuell, heterosexuell när du ska studera det här. Utan du kan ju fortfarande gå ut och undersöka verkligheten. Och se, är rasism den bästa förklaringsmodellen här? Och i Sveriges fall så utmärker vi oss just på att vi har väldigt mycket antirasism inom staten, statliga liksom, mångfaldsstrategier och antidiskrimineringsarbete och liknande. Och när man kollar på all forskning om det här så är den bästa förklaringen är helt enkelt att, om du ska förklara då, skillnaden mellan utrikesfödda och inrikesfödda är vilken kunskapsnivå man har. Och det här är ett problem. Kunskaper. Exakt. Och det här är ju då ett problem för att om man säger det här som jag säger nu så är gör jag mig skyldig enligt det här sättet att se på till rasism eller strukturell rasism. För att jag ignorerar de här erfarenheterna och jag som vit person har inte tolkningsföreträde då. Utan det har de personer som drabbas, de ska ha tolkningsföreträde. Och det är det här resonemanget som ni vill åt? Ja, exakt. Där du har en tanke om att människor har ett objektivt intresse baserat på vilken hudfärg de har. Där all kunskap måste utgå från kroppen så att säga. Människor kan inte egentligen leva sig in i varandras situation. Så att om en svart person upplever att man har bemötts på ett visst sätt så är det den personens verklighet. Och den verkligheten kan man inte som vit person och då... överordnad så kan man inte ifrågasätta det till exempel. Du använder ett begrepp här, objektivt intresse. Vad är det för något? Ja, det här är ju intressant för att man kan ju se marxism-leninismen är ju stendöd på många som rörelse. Det finns liksom några spillror kvar av det som en gång var en väldigt stor rörelse. Men tankegodset lever vidare, bland annat i den här postkoloniala litteraturen där du om
inom marxismen eller marxist-leninismen så pratar du om ett objektivt klassintresse. Så arbetare som till exempel strejkbrytare och liknande, de bröt mot sitt objektiva klassintresse. Men de kanske inte förstod det. Marx och Lenin hade väl också någon föreställning om det falska medvetandet. Ja. Hur kommer det in i bilden här då? Och då har du ju ett, så att säga, ett objektivt intresse oavsett vad du som individ själv anser eller vad du upplever om din egen situation. Och på samma sätt har du ju då, kan ta REVA-debatten som exempel. Den här, alltså när man började legitimationskontrollera folk som såg utländska ut, var väl kritiken mot projektet? Det var kritiken mot projektet, ja. Sen huruvida exakt hur det gick till och sådär. Men då skrev ju Jonas Hassan Khemiri en väldigt uppmärksammad text, Bästa Beatrice Ask, där han bad henne att byta hud med honom för en dag. Och så beskrev han hur det är att växa upp som med mörkare hudfärg i Sverige och sådär. Och poängen var att hon kan inte byta hud med honom. Det går inte. Och då svarade Jasenko Selimovic att det här är inte så... Det är inte så riktigt så här farligt som Jonas Hassan Khemiri påstår. Och då blev han ju anklagad för att vara husblatte, var ett sånt där onkel Tom, var ett annat begrepp. Och... Men det falska medvetandet, hur kommer det in i som tankegods här, menar du? Det kommer ju in då i att man som invandrare har ett visst objektivt intresse, eller man som rasifierad, som är ett annat sånt där ord, har ett visst objektivt intresse. Det vill säga på samma sätt som en underordnad klass, arbetstagarna, så är rasifierade underordnade vita. Och då, om man inte köper de här teorierna om att samhället genomsyras av rasism, att vita är en överordnad grupp som måste flytta på sig, ja, då har man ett falskt medvetande. Eller om man kritiserar den egna gruppen, det vill säga att man inte har, sluter upp i lojalitet, då har man ett falskt medvetande. Och det är då man kallas för... husslav i USA eller husblatte eller onkel Tom, alltså den typen av väldigt stötande begrepp som i sig är rasistiska, skulle jag säga. De anspelar just på att man har ett objektivt intresse som man sviker. Men kopplingen här mellan vänster antirasister som du säger och en 68-rörelse eller ännu tidigare som bygger på marxismen, leninismen, alltså hur ser du den här kopplingen mellan Marx och Lenin och dagens antirasister? Man kan väl säga att ungefär 1956 när Sovjet rullade in i Budapest och sen slog ner med revolten 68 i Prag, så började kommunister och andra i väst att tappa hoppet om den andra världen, det vill säga om Sovjetunionen. Och man hade redan tappat hoppet om den egna arbetarklassen, och då vände man blicken till tredje världen, och då kan man säga att det startade någon slags tredje världenism, och det var man skulle resa till tredje världen för att lära sig, och man, istället för att fokusera på Marx och Lenin, så gick man över till Mao. Och sen har då tredje världen i och med invandring, så att säga, kommit hit, och då har man också den här postkoloniala tankarna som tidigare kanske riktade sig mest till utrikespolitiken, även blivit inrikespolitik. Men man använder samma maktanalyser, det vill säga man delar in världen i en hierarki på något slags marxistiskt vis, och överst står vita, heterosexuella män, och sen så har liksom olika skikt under. Liksom. Så att det, i grund och botten så är det samma maktanalys som man gjorde en gång i tiden. Det är bara det att subjektet för revolten, så att säga, är ett annat. Och vad är då din och Adams kritik mot den maktanalysen? Vad är det som är fel med den, tycker ni? Man reducerar människor till att bara vara sin könstillhörighet. Eller i den här boken fokuserar väldigt mycket på just ras och rasism och etnicitet. Där du helt enkelt uppmuntrar människor till att identifiera sig på det viset. Och liksom, när man pratar om kvotering som man inför informellt eller formellt, så säger du också till människor att ni bör, det här är kanske den viktigaste delen av er identitet. Sen har du ju då en rörelse inom vänstern, jag vet att i Vänsterpartiet så vill man införa rasbaserad statistik, jämlikhetsdata kallar man det då. Och det du gör då, det är att uppmuntra människor till att identifiera sig som först och främst tillhörande en ras eller en etnicitet. Och men om vi tittar du riskerar ju att föra en väldigt skarp motreaktion också. Det vill säga,
Okej, okay, om vi nu, så vi inledde med att prata om att vi var två vita män som satt där och pratade. Om du går tillbaka 10 år i tiden så skulle vi nog inte ens kommit på den tanken att ha en sån självmedvetenhet. Så att det här är ju en tanke som föder en motreaktion också. Jo, det kan föda en motreaktion. Om du tar en första kvotering som då har gjorts under lång tid här i Sverige mellan män och kvinnor i styrelser och i en rad andra sammanhang där folk syns. Om man vill ha någon slags jämvikt mellan män och kvinnor, hur ska man göra då? Ja, när det gäller män och kvinnor så finns det ju många paradoxer i det där. Till exempel att du har jämställdhetsparadoxen kallas det. Att de mest jämställda länderna i världen har de mest ojämlika arbetsmarknaderna och de mest ojämlika vad gäller utbildningsval. Så att säga. I Sverige så är vi mer ojämlika i vad vi väljer för utbildningar och karriärer än vad man är i Pakistan och Indien. Där man väljer, alltså kvinnor väljer datavetenskap och ingenjörsutbildningar och läkare i mycket större utsträckning än vad svenska kvinnor gör. Mm. Men jag tror inte att någon skulle hävda att vi är, att de är mer jämställda än vad vi är. Så att det är inte alldeles enkelt att bara kunna liksom skruva lite med social ingenjörskonst. Sådär. Det du säger är ju egentligen att det där att du ska ha lika utfall är det rättvisa. Och att det enda man kan göra då är att titta på de här objektiva, liksom någon slags de här kategorierna. Och så ska man ha lika utfall och så kallar man det rättvisa. Och så ignorerar man allting som har lett fram till exempel till varför söker sig vissa grupper till vissa yrken. Varför söker sig kvinnor till att bli undersköterskor och män hellre blir snickare. Men idag är det politiska läget att det skulle vara omöjligt för vilken regeringsbildare som helst att bilda en regering med bara män. Det är väldigt, om du då istället tittar på andra kvoteringar då mellan olika raser eller etnicitet. Är det ett problem om alla bolagsstyrelser bara består av vita män över 50 år? Är det ett problem? Jag tror att då, om det skulle vara så. Om det skulle vara så idag, med tanke på hur utbildningarna ser ut vad gäller könsfördelning och sådär, så skulle det vara någon indikation på att här är det kanske någonting som är problematiskt. Vad är det som är problematiskt då? Då kan det vara nog att det kan vara en indikation på att kanske har det skett diskriminering här. Mm. Men det behöver inte ha skett. Och jag tror inte att det är något problem med liksom att man behöver bli representerad av någon som har samma hudfärg eller samma ålder som en själv. Och ett problem här i det här sättet att tänka på är att du ignorerar till exempel kulturella skillnader. Att du har saker som består även ett tag efter att du har till exempel invandrat till ett land. Att vissa etniska grupper har dominerat inom vissa branscher och liknande. Att du har saker som inte helt enkelt bara kan sägas ha att göra med att de har mött rasism eller liknande. Du har till exempel Asian Americans i USA som just nu stämmer Harvard för att min fråga, ett tak på hur många Asian Americans som kan finnas där. Men då, vad ska man göra om man då tycker att någonstans är det ett problem att om det skulle vara så väldigt enkönat och enfärgat, vad ska man göra? Jag tror att man får tålamod. Och det gäller även kön. Du kan inte bara komma och säga som någon slags socialingenjörsgud och säga att nu ska vi ha en exakt lika utfall med väldigt olika grupper som har väldigt olika förutsättningar. Som uppväxt på olika sätt, olika religioner, olika kulturer, varit olika länge i landet, olika klasstillhörigheter. Och så ska man säga att nu så ska det vara så här många med den här hudfärgen, så här många funktionsnedsatta, så här många med den här sexualiteten, annars är det orättvist. Och er poäng är då också att om man skulle välja till en styrelse eller någonting annat utifrån hudfärg, då gör man sig själv skyldig till någon slags rasism. Alltså. Ja, då säger man ju egentligen att vi vill ha dig för det här. Vi anser att du har en särskild kompetens som sitter i din pigmentering. Och det är ju en absurd tanke om det skulle vara till exempel Alternativ för Sverige som lanserade det. Då skulle alla se liksom att det här är ju rasism. Men nu när det är SVT eller Sveriges Radio och liknande som har den här typen av strategier, då anser man att det plötsligt är progressivt. Säger alltså Ivar Arpi, ledarskribent på Svenska Dagbladet, författare tillsammans med Adam Svejman om den här Så blev vi alla rasister. Tack för att du kom hit. Tack.